Tack så hemskt mycket säger jag. Och jag tänkte göra det enkelt för mig. För Kalle pratar mycket om skolan. Och jag är ju skolans man. För jag har jobbat som idrottslärare i sådär en 16-17 år vid det här laget. Nu har jag gått över staketet och hoppat över på rektorstjänst istället. Så jag får bestämma över idrottslärarna så blir det ännu bättre. Ungefär samma sak som i rollen här. Som förbundsinstruktör så får man liksom bestämma över de som ska utbilda ledarna. Så får jag vara med och påverka lite. Men framförallt så älskar jag ämnet precis lika mycket som Kalle gör. Och som Henke gör. Jag brinner för barn och ungdomars idrott. Och jag har fått levt med det hela mitt liv tack vare mitt liv som idrottslärare. Det här är parollen som svensk innebandy kör för tillfället i princip. För vi pratar om svensk innebandy tillsammans, vad vi vill. Och vi pratar jättemycket om att vi ska göra det tillsammans med andra idrotter. Så för mig är ju samsyn någonting som verkligen stämmer. Men jag skulle vilja vara lite mer handfast än Kalle, för jag tyckte han lämnade en jättespännande puck. Det här med att vi tvingas att välja. Jag tänker så här. Kille eller tjej, det får du bestämma i din hjärna. 12 år gammal. Tränar innebandy på måndagen. Handboll på tisdagen. Fotboll på onsdagen. Friidrott på torsdagen. Och hockey på fredagen. Hur många matcher spelar den här personen på helgen? I dagens system. I min värld, 0. För att vi har ett system där vi säger att man ska träna ett visst antal gånger eller får du inte vara med på matchen. Vad älskar en 12-åring mest av allt? Match. De flesta, inte alla. Det finns de som inte vill spela match. De vill träna massor, men inte spela matchen. Det är inte den jag pratar om nu. Samsyn handlar om att vi kanske är överens om det också. Hur tänker du där? Du har säkert någon av de här som utför alla sporterna. Vår tanke bygger på följande. Och det första har ju redan Kalle tagit. Men vi tror också att bredd ger topp på riktigt. Och jag ska försöka backa tillbaka till det sen. Vi säger också gör rätt saker vid rätt tillfälle. Låt barn vara barn, sa Kalle. Och det säger vi också. Men tänk också på vad som är viktigt och anpassa träningen och match och allt vad det nu är efter det. Och sen säger vi att idrotten innebandy faktiskt ansvarar för en gedigen idrottsutbildning. Och ska vi då jämföra med skolan så är det ju i alla fall minst 10 år, eller hur? Förskoleklass till årskurs 9 till att börja med. Det är väl grunden vi sitter här för i samsyn. Sen tar gymnasie och juniorålder vid och så får vi se hur vi ska lyckas lösa den pucken också. Kopplat till det förstår jag inte varför det blir så bråttom ibland. Om vi har 10 år på oss att göra någonting, varför skyndar vi på? För att elda på den här tillställningen lite så tänkte jag faktiskt dra ett skolexempel. För det händer saker inom idrotten som jag kanske inte känner att jag riktigt är överens med som skolans man. De av er som har barn och i min roll som rektor, är det någon av er som skulle ringa mig dagen efter det där har hänt? Någon? Några stycken, va? Händer dock väldigt ofta inom idrottsrörelsen. Med försvarstalet i efterhand att jag pratade med alla mina 12-åringar innan. Och så frågade om de ville vinna kuppen. Och då svarade alla ja. I alla fall de 12 som svarade. De andra 8 svarar ju inte, eller? För det gör man ju inte när man sitter 20 stycken tillsammans. Så jag undrar om lärarna ska börja ställa samma fråga. Det där fenomenet kallar ju jag för toppning. Och det jag tänker är det någon som tänker på Olle dessutom någon gång? 12 år, du, nu är det dags att du visar lite ansvar, va? Gå in och fixa det här nu. Men vi ställer alltid toppningsfrågan kring den här svage som vi lyfter bort. Den här starke som ska in då. Nu ska du prestera. Nu är det dags på allvar. Är jag förberedd för dig i den där åldern? Har jag allting så att jag faktiskt kan gå ut och köra på topp? Och bara för att reta er lite till, eftersom jag älskar sånt där, så kan jag ju inte låta bli att ta en till. Sen lovar jag att det ska vara slut. Ja,
Inom idrotten kallar vi det för talangutveckling. Det är jätteenkelt. I vanliga fall så skulle jag påstå att det går till så här. Och bara för att du ska liksom känna lite så tar jag fram den här sista raden också. För då går det till så här att om jag har en jätteduktig 0-0a, måste få träna lite mer, eller hur? Ja, och den här duktiga 0-0an då kan jag få träna lite med 99-erna. Ja, det är jättebra. Och jag skulle säga så här, det är ju fantastiskt egentligen. Då blir det ju kanske lite nivåanpassning dessutom och så ett extra pass. Men om det där nu är en till två stycken, då stör jag på begreppet talang. För jag undrar, vad gör de andra 18 i laget? Och så kör vi självuppfyllande profetia i idrottsrörelsen. Vi låter en och två träna lite mer och sen i efterhand slår vi oss för bröstet och säger, kolla vad bra de blev. Ja, det är klart som fasen, de har ju tränat mycket mer än alla andra. De andra 18 sket vi i. Den dagen när ni håller på att erbjuda massa extra träning och vi inom idrotten är överens om det. Och vi gör det till allihop fast på något annat ställe. Någon kanske till och med ska hit. Någon ska hit. Och någon ska hit. Men totalt så är det hela det där laget på 20. Då kan jag tycka att då börjar vi fundera på, gå dit du känner att du vill vara med. Då känns det bra. För vad är talang? Handlar inte det om att orka träna? Det känns som att ganska många är överens om det. Så då kommer jag till det här. För det är här jag står. Och det är här vi står mellan våra sporter också. Vi gör samma sak som vi har gjort förr i tiden och så vi gör det om och om igen. Och så tror vi att vi ska få ut något annorlunda. Och så vet ni att ni inte är likadana idag. Oavsett ålder där inne så är jag säker på att de flesta har en sån här. För 15 år sedan så hade vi inte haft en sån där. Och vi vet att våra barn och ungdomar som vi håller på med älskar inte dem sånt här. Och så säger vi att det här är våran största konkurrent. Det här är livsfarligt, eller hur? För de blir fast framför skärmarna. Och det tar tid för vårt idrottande, det som vi vill bedriva med barnen. Ja, det är sant. Men om vi nu har gjort den analysen, då funderar jag på varför gör vi inget åt det då? Någon gång kan man ju fråga sig själv då. Okej, vad är det som den där skärmen har som inte jag har, eller vår förening har, eller idrotten har? Istället för att bara skylla på det. Och jag tänker så här. Är det någon av er förresten som har spelat ett sånt där tv-spel eller dataspel någon gång? Några stycken hoppas jag. Det var inte många, men det var några. Det var en jobbig församling det här. Men jag kan tala om att det brukar gå till så här att man börjar och sen fortsätter man och så fortsätter man. Och jag som pappa, jag blir indragen i det där då. Eftersom jag då har en 0-0 bland annat förstås. Så blir jag indragen och lovar bort mig 20 minuter. De där 20 minuterna växer ofta till en timme eller två. För jag fastnar också. Och jag börjar förstå vad det är. För det är utmaning på min nivå hela tiden. Börja med ett sånt här skjutaspel eller vad det nu är, va? Så är det så här att då har man bara ett vapen från början. Och sen så kan man bara skjuta på en begränsat avstånd och så skjuter man lite grann. Sen börjar det blippa på hela skärmen så här. Nu får ni ursäkta dialekten, men jag är ju skötte, va? Mm. Det börjar blippa på hela skärmen och så rätt vad det så plingar det in pengar och så rätt vad det har jag två vapen. Och så fortsätter det så här, till slut står jag med 100 vapen och så kommer det boom, säger det vid hela skärmen, nivå 2. Och då blir det ännu häftigare, eller hur? Jag är med alla vapen och så kör jag igen. Och det är samma sak om du spelar FIFA 14 eller NHL 14, spelar ingen roll. För det blir nya gubbar, nya spelare hela tiden. Och sen kommer vi till lagidrottsträningen i landet lagom Sverige. Välkommen på träning, idag ska vi köra en övning. Jag har en övning för 20 personer. Välkommen, nu sätter vi igång. Jaha, säger våra 10-12-åringar. Gud vad spännande det, eller hur? Oh, för de som är lagom bra blir det skitspännande. För dem är ju det här en bra utmaning. Men nu tar vi Kalle som började i förrgår och som aldrig har spelat fotboll, hockey eller innebandy. Hur känner Kalle för den där övningen? Den är lite svår, eller hur? Då blir jag okoncentrerad och så kommer tränarens vanligaste ord. Skärp till er, koncentrera er mer. Det är inte ett dugg konstigt att vi står och ropar det i våra träningar. Sen går jag till andra änden. Och då får väl det vara Stina istället. Hon har spelat med pappa och mamma hemma på tomten som 17. I alla år. Massor. Hon är lika gammal som sina kompisar. Hur ser hon på den här övningen? Ja, den är ju skitlätt. Eller hur? Vad blir jag då? Aha. Okoncentrerad, eller hur? Det är inget kul att vara där.
Men nu är frågan, blir det lätt att bli ledare? Nej. Men det här, det är vi medvetna om och det är dagens sanning. Jag tror inte att vi kan ha ledare eller komma till någon samsyn om hur vi ska lösa all den här problematiken. Men jag tror vi måste fundera på hur ska vi komma ett steg närmare. Vi kommer inte bli tv-spelet. Men vi kanske måste fundera på vad det är vi har istället för att bara skylla på allt annat. Sen tänker jag på det här kortsiktiga tänket. Kalle var också inne där och började rodda lite. Men när vi nu kommer till det här med idrott, vad är det vi mäter? I min värld mäter vi en enda sak. Det enda som en idrottsledare kan sätta upp och mäta efteråt, hur det gick på veckans match till exempel. Det är ju resultatet i matchen, eller hur? Hur många är det som sätter upp andra målsättningar på en match? Eller utvärderar på något annat sätt? Och framförallt kanske hur mäter vi det här? För det som Kalle sa, för att varje individ ska kunna utvärdera sig själv. Och då börjar jag fundera på det här. Hur ser det ut? Och då kommer det där med skolan igen eller idrotten. För mig ser idrotten ut så här. Där det är ungefär en vecka mellan varje. Och då är ni med på vad det där är, va? Vad är det för något? Match. Och om inte jag är helt felunderrättad så gör ju de flesta ledarna så här. Att här börjar man träna lite. Vi kan säga att vi kör lite skott här. Träna skott den här veckan. Har vi tur så är det en träning eller två träningar. Så kör vi lite skottträning. Och sen så kommer matchen. Och så utvärderar vi. Ja, så här gick det den här veckan. Vad säger det om den här övningen på skott? Är det någon som mätte hur många skott vi sköt? Och var de träffade eller hur många gånger vi träffade någon annan eller vad det nu var? Vad säger det där? Men då kommer ju ledan på att det var ju inte det som var problemet utan det var passningar, va? Så då börjar vi öva passningar här istället. Och så kommer det en ny match. Ah, gud så skönt, eller hur? Nu vann vi. Nu var vi bra. Och då kanske det var så att passningarna, glömde jag bort dem nu igen, eller hur var det? Var det passningarna som gjorde att vi vann eller var det skotten? Nej, men nu var ledaren en ny analys. Vi behöver lite fysträning här nu. Och så håller det på så här. Och så tänker jag, hur är det i skolan då? Tänk om de av er som har barn här. Tänk om man höll på och så skulle man lära sig liksom Europas huvudstäder. Eller ska vi ta vattendrag i USA? Tänk om man håller på och så först kör man lite USA, lite vattendrag. Sen kör vi lite huvudstäder i Europa nästa lektion. Och sen kör vi Asien, floder. Och sen kör vi här borta någonstans. Och sen så kommer de hem ungarna och så säger de så här. Jag ska ha prov nu efter 2 veckor. Och det är på lite olika saker här. Skulle det kännas tryggt? Jag tänker så här, här måste vi nog börja kanske tänka inom idrottsrörelsen också lite långsiktigt. Vi tränar en sak. Vi tar skott under den hela tiden här. Och sen när vi kommer till matchen så utvärderar vi skott. Inte bara resultatet. Jag förstår att det kommer med. Inget konstigt. Jag köper det. Jag älskar att vinna själv. Men hur ska vi få till det där? Eller ännu bättre om ni ska ha ett handfast exempel. Jag kastar ut 20 engelska glosor här idag så kommer jag tillbaka nästa torsdag. Enda skillnad är att jag kommer få höra 20 andra glosor då. Skulle det kännas bra? Men vi tar ju ingen hänsyn till att vi har tränat skott den här veckan för det har vi ingen förmåga att mäta. Jag vet inte hur vi ska lösa det där. Så jag tänker så här. Tänk om vi hade 6-16 års perspektivet i alla våra sporter istället. Och så inser att vi har 10 år på oss att lära oss. Då kanske vi kan lägga 6 veckor på skott när de är 7 år gamla. Eller vad det nu ska vara. Vilken typ av passning eller vilken vinkling det nu var. Det kanske vi kan lösa. Och sen blir det inte så bråttom. Så om jag då missar en träning här. Är ni med mig? Då går inte världen under. För det är 9 år och 11 månader och 2 träningar till hur du ska vara färdig. I alla fall med grundkursen upp till du är 16 år. Du kommer hinna. Eller är det så där vi ska se det? Men framförallt så känner jag ju de här. Och då blir det inte allsidigt några problem.
För jag tror att de flesta av oss som sitter här nu, vi skulle kunna säga att den där personen som jag nämnde från början som hade 5 olika träningar, om de håller på så i 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 och 13 års åldern till att börja med, tror ni att vi har en dålig idrottare då? Jag tror de har rätt goda förutsättningar i alla de sporter de håller på med. För det vi pratar om är en påse muskler och sen en påse lungor. Och den är rätt mycket värd i våra sporter. Och då kan man ju säga så här att i skolan så stämmer man ju faktiskt av idag i 6:an och 9:an. Det vore häftigt om vi tog oss dit också. I innebandyn har vi ju bestämt oss för att vi ska stämma av på grön och blå och röd nivå. Vi stämmer av så där ungefär när de är 9, när de är 12 och när de är 15-16. Och sen så har vi gjort då en himla massa för att få våra ledare att börja fokusera på vissa saker. Så har vi försökt att skriva målsättningar till dem. Det här är bra om du lär dig. Och det här är målet och så här skulle du kunna mäta det. Så att det inte bara blir resultatet i matchen som utvärderar. För om det är det, då är frågan, hänger det på mig hur jag har lärt mig? Det blir jobbigt i match, eller hur? För då kan det ju hänga på hur motståndaren är. Är det en bra motståndare så blir jag värdelös. Är det en dålig motståndare så blir jag kanon. Och det är ju lite tråkigt. Och det är idrottens dilemma, va? Man ser aldrig sin egen förbättring. Att tydliggöra prestation i idrott, det är inte enkelt. Speciellt inte för oss som pratar lagidrotter idag. I friidrott och simning som jag håller på med också när jag var ung, då var det enkelt. Simmar 25 meter på 16,2 sekunder och sen simmar jag på 15,8. 4 veckor senare så gör jag så här. Men hur ska jag göra så för att känna i innebandy eller fotboll eller hockey likadant? För då blir det så här, tänk om jag blir massor mycket bättre. Men så blir du ännu snabbare mycket bättre än mig. Hur tolkar jag mig själv då? Då är jag sämre, eller? För då har ju någon annan sprungit lite snabbare framåt än vad jag kan. Men jag är fortfarande bättre än igår. Och då blir jag sämre. Och vad gör jag då? Ja, då slutar jag så småningom. Jag går ju aldrig framåt. Så på det här sättet försöker vi hjälpa våra ledare. Så har vi plockat fram massa moment som då tillsammans med massa professorer från GIH och alla möjliga. Och nu råkade jag få med den som kanske då var allra enklast här på grön nivå. Den är inte så svår, eller hur? Och den går att utvärdera. Hålla i klubban. Håll rätt i klubban. Och det känns ganska enkelt för oss. Och det finns säkert sådana saker som både hockey och fotboll har. För jag vet ju att det finns gedigna material där också. Så jag hoppas att vi ska komma dit. Kopplat till det där med långsiktighet så har vi faktiskt också räknat på någonting. Där vi har blandat in era sporter. Vi har blandat in min sport, vi har blandat in Henriks och vi har blandat in Kalles sport. För vi vill fundera på den där 10 000 timmars regeln. Och då kan man bara titta, för vi står ju för den organiserade idrotten. Och så har vi sagt, ungefär så här mycket träning kommer det bli. Sen finns det ju träning på juniornivå då som ska till, eller hur? Den har jag tagit bort här idag, jag har exkluderat de siffrorna. För då blir det ju ännu mer träning på gymnasier och så vidare. Så då ökar den där siffran enormt. Men det är klart, om vi ska ansvara för 6-10 timmars träning i veckan tillsammans, då gäller det att vi pratar tillsammans också. Och då kommer kanske den här spelaren kunna köra flera saker samtidigt. För vi ser att det är någonstans där vi behöver. Sen fanns det ju en annan bakgrund. Och den där var jag ju inne på lite. Så jag tänkte inte säga så mycket mer. Men jag stör mig lite på den här självuppfyllande profetian. Och vad sa du, Kalle? 1-2 spelare per åldersgrupp, sa du va? Per år där. Och ändå så kör vi på. Och tror att vi kan hitta den där talangen. Stor chans har vi. Vi har 20 stycken i vårt lag. Sitter den här hos mig nu? Och så bedriver jag träning för att hitta den där. Och när jag hittar någon som jag tror är den rätte så ger jag dem extra möjligheter hela tiden. Och så skiter jag de andra 19 eller de andra 18, hur många det nu blir. Hur ska vi komma överens om den? Sen var det där med dropout. Och då misstänker jag att det ser ungefär, kanske inte så där kraftigt. Det här är innebandysiffror och ni behöver inte titta, vi kan bara titta på kurvan. För det som är intressant för det här sammanhanget är ju det här. Att det händer något där.
Och utan att säga för mycket så att det ser likadant ut i alla sporter fast kurvan är lite olika vinkel på. Men den går definitivt neråt där någonstans. Och vi har jättemycket spelare där. Det där säger i princip att vi har 10 000 spelare per ålderskull när de är 13 år. Det är skitbra med innebandymåttmätt. Det är grymt. Men vi är också medvetna om när det är spelarna som bäst. Tror vi kan vara hyfsat överens. Nu ser ni att jag har förberett så att ni ska ha svaret i ert huvud, va? Eller här borta. Någonstans. Och det vi kan se, hur många har vi kvar? Av 10 000 så har vi 1500 kvar. Om vi nu snackar att bredd ger topp på riktigt. Och nu såg jag pyramiderna hos båda här förut och jag tänker likadant. Men då borde vi se till att den där basen är jättestor. Och då är frågan, hur ska vi göra för att få det sådär? Så där tänker vi, för vi tänker på allvar att bredd, vi måste få fler. Vi måste göra massor med förändringar för att få någonstans 6-7 000 25-åringar som spelar innebandy istället. För då är jag helt säker på att det finns ett antal som är riktigt duktiga. Är ni med mig på tankegången? Och jag är villig att göra jättemånga förändringar, jättemånga tester för att ta mig dit. För att se hur ska vi få så där många. Jag tycker det är extremt spännande. Och här säger man att ja, men här börjar vet du, killar bli intresserade av tjejer och tvärtom. Man blir intresserad av andra könet eller samma kön, spelar ingen roll. Så man ska försöka börja ursäkta sig varför man slutar. Och sen säger de att man börjar byta skola. Ja, så kan det vara i kanske några städer där det finns. Om man börjar åka buss, då kan det vara jobbigt att träna. Men sen framförallt så säger man till mig, det är där de tvingas börja välja idrott. Och då måste jag känna så här, fy far och vad snett ute vi är kopplat till det Kalle sa. Hur kan vi se till att inte vi kan skjuta den här gränsen framåt? Jag säger inte var den ska vara. Jag säger bara att den måste framåt. Det kan inte vara så att 13-åringar känner att jag får inte spela innebandy om jag inte deltar på sommarträningen. Eller jag kan inte få spela innebandy om jag går på en hockeyträning varje vecka också. Eller jag får inte spela innebandy eller jag får inte spela fotboll, vilket ni nu vill ha. Jag måste vara med på vintersäsongen i fotboll om jag ska få spela på sommaren. Alltså helt ärligt, det är bara att vi börjar tänka tillsammans. Det får inte vara någon som har den. Om någon sen väljer att göra det själv. Det vill säga, det finns inte en ledare i Sverige upp till X ålder som säger att om det är så här så får du inte vara med. Om vi tar bort alla det, då kan jag säga så här, då väljer ju barn och ungdomar själva. Det är inga problem för mig. De får hålla på med vilken sport de vill. Men jag tycker fortsättningsvis ska vi också uppmana dem. Tänk på det att om du bara kör en sport så är det risk för förslitningsskador. Försök att variera det. Eller att vi har tränare som verkligen tänker på alla delar. Hockeyn har sina skador, fotbollen har sina och innebandyn har sina skador. Alltså är det bra, varierar vi oss så kanske vi kan bygga bort dem. Och jag tänkte faktiskt bara köra en liten match här. För till mig säger man också att vi har så svårt att rekrytera spelare i innebandyn. Och det är inte sanningen. Så här såg det ut 2012-2013 om vi tittar på en fördelning per ålder istället. Där det här lite grön, blå, röd tänket finns med och så juniorerna där då. Det roliga är att det finns en jämförelse med siffror från 2006-2007. Och det tråkiga är att vi förlorar matchen när det gäller behålla. Vi har inga problem alls med att rekrytera spelare. Är ni med mig på siffrorna då? Vi ökar ju enormt. Känns jättebra. Men vi tappar också enormt. Och det där är också en sån grej som jag tror stämmer på fler sporter. Det är inget problem att få barn. Och då pratar vi femåringar idag, va? Det är någonstans där. 5-6 år och börja idrotta. Inget problem. Men det vi har gjort är att vi har flyttat hela paketet så här. Så istället för att man idrottar från man är 8-9 till man är 18-20 och i alla fall får en chans att se hinner jag bli färdig, så har vi flyttat det till 6-13 någonstans nästan. Det hoppas jag att jag kan få vara med och förändra. Det vore min dröm och det är innebandyns dröm tillsammans med andra sporter. Och sen läste vi den här statliga idrottsutredningen från 2008 och så fastnade vi för en sak och där jobbar vi hårt nu. Och det kan jag säga att jobba med tävling, det är spännande. För där sitter det många människor som inte älskar oss som jobbar med utveckling och utbildning, det kan jag säga. För att försöka förändra ett tävlingssystem, det är tufft.
Jag vill fastna vid den näst sista punkten i någon minut. Låt kampmomentet i tävlingen vara överordnat resultatet. Tänk om vi kommer överens om en tävlingsform, eller hur vi nu gör, så vi slipper se de här siffrorna. För jag funderar jämt så här, vem ger det där någonting? Och ska det vara motsvarande i fotbollssiffror så är väl det... Är ni med mig? Det är kanske lite färre mål, jag vet inte. Men 9-0 är nog en rätt stor seger i fotboll, och då vet ni hur det ser ut på plan. Och i hockey, innebandy, så är 17-1 kanske samma siffror. Är det här kamp? För man vet att man stannar om man låter kampen vara avgörande och den är överordnade resultatet. Vem tränar här? I det laget som gör 17. Vem får en utmaning kopplat till tv-spelet? Är det någon av de där spelarna som behöver fundera speciellt mycket? Nej. Vem funderar här borta och får någon utveckling och utbildning då? I det här fallet känns det som i mitt fall att det är 5 stycken som är proffs som springer runt 5 koner på plan. Och jag känner så här, det där får inte hända. Hur ska vi göra? Och då tänker jag barnrättsperspektivet som några var inne på här förut. För jag såg mina barn när de var 6 och 9 år gamla. Då ställde de upp sig vid staketet här borta på tomten. Och sen är det, tror jag, 37,5 meter till andra änden. Sen sprang de. Järnet. Vem vinner? Ja, 9-åringen förstås, eller hur? Jätteenkelt. När de kommer tillbaka här nere. Vad händer då när barn löser problem själva? Då var ju en bra pappa, för jag stod ju innanför fönstret och höll käften. Inga bankningar på rutan eller något. Jag bara observerar. Vad händer? Vad gör de? Försprång. 6-åringen får starta här. Ny match. Säger det. 9-åringen vinner igen. Och så händer det här gång på gång på gång, eller hur? Och så till slut står 6-åringen nästan halvvägs över gräsmattan. Och sen startar matchen. Då vinner 6-åringen. Då skriker 9-åringen, du fuskar din jävel. Det gör de. Det är medvetet. Och då får vi ta den här papparollen och säga, så får man inte säga. Det är jag medveten om. Nej, det kanske han gjorde också, det vet jag inte. Men det var inte det som var viktigt. Men barn löser det där. Men när vi pratar att vi sätter vuxenperspektiv på barntävlingar, så är det precis det där som är grejen för mig. För här finns det ett vuxenperspektiv som barn spelar i när det blir 17-1. De skulle inte lösa det så själva. De skulle se till att det var något annat där det var lite jämnare. Ungefär som de av er som har lirat på gatan. Är ni med? Sen om det är fotboll på tomten eller innebandy hockey på gatan. Vad hände? Jo, man spelar först till 5, va, eller hur? Och om det vart 5-0 så gjorde man garanterat nya lag. För det var ingen roligt. 17-1. Låt kampen vara överordnade resultatet. I vårt fall så står det nog säkert någon ledare och gör så här. Kolla vad bra jag har utvecklat mina spelare. 17-1. Sen att den andra hade 8 rookies och den andra hade 8 stycken som har spelat i 5 år. Det var ingen som liksom, det var ingen som bryr sig om. Det är inte det vi mäter. Vi mäter resultatet. Jag är bra. Kolla vad jag kan. Det måste vi ta oss en funderare på hur vi ska ta oss fram i. Våran modell ser då ut så där. Och då kan man ju välja att fundera igen. Som så här, hur bedriver vi då träning? Och hur tänker du i din sport? Vi tänker så här, startar vi med ett gäng här så hoppas vi att alla våra ledare idag tänker så här. Några kommer bli motionärer. Några kommer hålla på med breddidrott. Det vill säga spela i division 3 eller 2 till och med i vårt fall, skulle säga. Motsvarande för fotboll skulle kunna vara division 4-5 kanske. Det vill säga det är några träningar i veckan och så spelar man match. Och så ibland är man seriös och ibland är man mindre seriös. Och så går man på fest på fredagen trots att det är match på lördagen och så vidare. Det är lite breddidrott, va? Och sen är det några som kommer hamna där uppe. Det vill säga spela i högsta eller näst högsta serien. Men hur ska jag göra som ledare då? När jag vet att jag har det så här. Och jag vet att det är fler som är här än som är där. Hur bedriver man den träningen? Då kommer Kalles ord in i mina öron. Sedd, hörd och så vidare. Eller hur? För då stannar jag. Nu är det ju en träning för mig. Jag gjorde det jätteroligt, tyckte jag, på en träning. När mina 00 var 11 år så frågade de, varför spelar du innebandy? 4 hörn.
Bestäm det. Du som vill bli bäst i världen på innebandy, du går och ställer dig där. Du som är här för att du har kompisar som spelar, du går dit. Du som är här för att röra på dig, motionera och tycker att det är roligt, du går dit. Och sen var det något i det där hörnet där borta. Det var jättekul. 22 spelare. Var gick 17 stycken? Vilket hörn gick de till? Va? Roligt, japp. Och de gick till motionshörnet tillsammans med roligt, för det tyckte de var roligt. Och då tittade jag på dem, för det var 3 stycken som gick till jag vill bli bäst i världen på innebandy. Så tittade jag på dem här och säger så här: spelar någon roll för er om vi spelar innebandy eller fotboll eller om vi kör lekar eller hinderbanor hela tiden? Nej, det spelar egentligen ingen roll alls. Och där stod jag, vinna, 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 va? Där. Nej, det spelar ingen roll. Nej, men det är ju roligt med innebandy, säger de. Så det är klart, lite innebandy på varje träning, men vi behöver absolut inte köra hela tiden. Men det var en jättespännande diskussion att prata med dem i det hörnet. Och så säger jag, kom, nu går vi närmare varandra. Hur ska vi kunna bedriva vår träning med er som blir bäst i världen på innebandy tillsammans med de här? För de hade ju kompisar på båda sidor, eller hur? Kan vi komma överens om någonting? Ska vi alltid börja med lite lek? Ja. Eller hur? Där borta. Ja, men du vet, det är bra allsidig träning. Jag kan hitta många varianter varför det skulle vara bra. Ja, då gör vi så. Vi börjar alltid med en kvart och så avslutar vi alltid med det. Och så har vi alltid någon typ av sådär. Vi får snacka lite i mitten, snacka lite skit, va? Och det kör vi på M. Funkar skitbra. Det är jätteroligt. Och nu är de hyfsat överens. Och det jag tror har hänt är att några i det där hörnet, om jag skulle fråga idag, har börjat promenera lite sakta hitåt själva. Men de är fortfarande inte här speciellt många. Men det är rätt kul att träna dem fortfarande. Det måste jag säga. Eller ska jag säga väldigt roligt till och med, skulle jag känna. Så här tänker vi. Där de allra över, alla steg utom det här är spelarutveckling för oss. Det där handlar om föreningsutveckling. För vi vet ju att det är klart att en förening som har 600 spelare har bättre förutsättningar än som har 100 om vi ska få fram elitspelare. Det är inget konstigt. Men vi tänker människan att leta en innebandyspelare, så har vi talat om för våra ledare vad de ska öva på. Det är jätteenkelt. Är de på grön nivå, ja, tränar man på det här. Det vill säga det är mänskliga egenskaper och atletiska egenskaper som är viktigast. Och sen dutt innebandy. Och så säger vi allsidig träning. Och sen på blå nivå så säger vi precis samma sak, men lägg till mer teknik i så fall. Men behåll atletiska förmågor. Och det kan man ju få i väldigt många sporter. Och sen säger vi på röd, avancera upp och ta en liten bit av spelsystemet, men ta inte allt på en gång. Och vi tror och hoppas då, att det vi gör i innebandyn är att vi säkerställer motoriska och idrottsspecifika färdigheter hos barn och ungdomar. När vi säger att det är bra med allsidigt idrottande. Det finns saker som du ska göra som utvecklar hela idrottaren. Och så säger vi att det är en hälsosam livsstil och livslångt idrottande som är en garanti om du följer modellen. Och för vi vet att 90% hamnar ju där. Och ska vi lyssna på riksdag och regering så är det de vill. Sen finns det ett litet elitperspektiv i riksdag och regering också. Och det vill vi också ta hänsyn till. Men kopplat till utvecklingskurvan så är det ju ganska enkelt det här när de slutar. Att kan vi få fler och fortsätta längre så kommer vi fortsätta vara världens bästa nation på innebandy. För nu råkar vi vara bäst både på herr- och damsidan, så det känns ju lockande. Så att om ett par veckor är det dags att avgöra igen när det är innebandy-VM i Göteborg. Och då räknar jag kallt med att vi fortfarande vinner varje match i princip och dessutom tar guld. Jag tänkte stanna där. Tack så mycket.